på morgonen, tror jag. Det blir en liten snabbis idag. Om vi tittar på S&P 500 så kan vi se att efter den här uppladdningsfasen som vi haft så tog sig indexet ju över, som jag nämnde, över 50 dagars glidande medelvärde. Och vi hade den här mikrokonsolideringen och igår så fick vi en uppgång hela vägen innanför den här stigande kilen från golvet ända upp till taket som sammanföll med den här toppen, motståndet som vi hade den 2 november vid 14.34. Och där avtog köptrycket och kursen föll tillbaka och stängde strax under 14.28. Nu har MACD tagits upp genom nollan och det stärker ju det positiva sentimentet. Samtidigt så kan vi konstatera att gummisnoden är hårt spänd på ovansidan. Det behöver i och för sig inte innebära att det ska bli någon längre rekyl, men samtidigt så ska vi vara beredda på att det kan bli en rekyl. Just nu så verkar det som hela världen tror att allting hänger på det här budgetstupet i USA och att bara de kommer till en lösning så kommer börsen stiga. Vi vet ju historiskt att det där är precis tvärtom. Att när det kommer viktig statistik så, eller mycket PPM-pengar som ska in i systemet eller vad det nu är för någonting då, så har marknaden en tendens att handla upp börsen innan beskedet. Här har vi till exempel Q3 när det kom. Och när Q3 presenterades så steg börsen exakt en dag till, eller ett dygn, och sen föll den tillbaka. Så det blev också toppen. Och det här det ser vi historiskt om vi tittar på, nu vi kan förresten gå in och titta här. Ska se här, Euronext, här brukar jag fylla i utan vecka allt sånt här. Det här var inte heller planerat, så när som, precis som allt annat som jag gör så är ju inte nästan någonting planerat. Så ska vi se. Så där. Jag ska se om vi kan få det synligt också. Det var inte det lättaste. Det var inte så lätt att få det synligt. Men här kan vi se principen när viktiga. Viktiga, där ser ni väl lite grann. Jo, och då tittar på Q3, det kom ju i den 13 september, jag för mig att det var. Här har vi Q3, bang, precis där. Samtidigt och så någon dag efter så blev det då det här godkännandet att tyska överdomstolen godkände den här eurofonden. Och där ser vi det toppade indexet och sen följde tillbaka. Sen har ju för sig stigit här nu på slutet inför ett eventuellt besked om fiskal cliff. Men det har varit likadant inför när Grekland skulle ha sina stödpaket. Inför stödpaketen så stiger kursen och så faller det tillbaka när väl beskedet kommer. Och så var det med den här snacket om räddningsfonden. Så var massa tjafs under lång tid och sen när beskedet kom så bam så trillade kursen ner. Och här fick vi beskedet om Portugals stödpengar och så kung så trillade det ner. Och så där håller det på. Det här är inget konstigt, så brukar det vara. Och nu handlas kursen upp inför ett besked som troligen kommer komma, ett positivt besked snart mellan republikaner och demokrater. Att det blir ett, man kommer överens om att höja eller förändra reglerna kring det här budgetstupet för att inte hamna i någon djup recession. Och sen när det är gjort så, ja, då går luften ur och så är det stor risk att vi hittar en topp. Och dessutom, det som talar för att vi ska komma till en topp då, det är flera saker. Det är ju dels att uppgången, nu ska jag bara se här, nu har jag fixat till det här så du kanske kan se. Så. Jo, dels så är det så att den här uppgången som påbörjades i februari-mars 2009, den uppgången fyller ju 4 år här borta. Och det är inte så lång tid kvar. Vi vet ju att snittet för sådana här uppgångsfaser är just 48 månader eller 4 år. Och så, märker ni att jag är kille. Kan bara göra en sak i taget. Jo, och det talar ju också för, och speciellt nu när vi börjar läsa rubriker om att allting är så positivt och det ser så bra ut och så vidare. Det är någonting som inte gör mig mer
positiv utan snarare tvärtom faktiskt. Det ser jag som klart negativt. Men för övrigt, vi ska inte fokusera kanske så mycket på det, för vi kommer få besked i prisgrafen om vad som kommer gälla. För tillfället så befinner sig kursen i en stigande trend, svagt stigande trend långsiktigt. Och så länge så är fallet och så länge inte de viktiga nivåerna här då, den viktigaste nivån det är 13,85. Skulle den nivån punkteras så behöver vi leta efter korta positioner för nedgång istället. Men fram till dess att det har hänt så ska vi agera köpare och leta efter positiva omslagsformationer där vi kan skala in oss för uppgång. Men samtidigt så ska vi vara beredda på att ha exiten klar. Och lite beroende på hur vi kliver in så ska vi vara beredda på att kliva av och skala ut oss i takt med att viktiga stödnivåer punkteras för att sen vara helt likvida. Definitivt när den här nivån punkteras, men kanske redan här ner åt den här nivån. Så, det är vad jag tror om S&P 500. Och det är inte så att jag är nu någon domedagsprofet eller så, men det är som sagt, jag tror inte att den här uppgången kommer fortsätta sådär speciellt länge till. Däremot är det ju en helt annan sak om de här nivåerna tas ut här uppåt då, så vi får nya årshögsta. Då kan det nog ge bränsle åt ytterligare en tidsuppgång. Men som samtidigt, uppgången sedan 2009 den är en bra bit över 100%. Och det är också snittet för uppgångarna, uppgångsfaserna de sista 100 åren, så är det ungefär 100%. Så det är mycket som talar för att det inte behöver bli allt för långvarigt uppåt. Tittar vi på OMX så har vi haft en 3 veckor lång konstant uppgång med bara små andhämtningspauser. Och igår så tog sig indexet förbi nästa nivå. Vi hade ju en motståndsnivå här uppe vid 11,07. Den togs ut och så var vi uppe, kom vi upp till den här nivån som vi har här, 11,10-nivån då. Och vi har signalen 11,10 tas ut som att vi ska få en uppgång upp till den här 11,19,2 eller 11,20 kan vi runda av till. Här ser vi också Q3 förresten inritat i den svenska grafen. Vi ser att så fort Q3 kom, blev en dags hysteri uppgång och sen så hittade vi toppen och sen föll ner. Så positivt var det med de här 40 miljarderna US-dollar som pumpas in i systemet varje månad. Som sagt, nu är det mycket PPM-pengar och mycket snack om det, och det är, kommer mängder med statistik nu de närmaste dagarna. Det är detaljhandelssiffror och det är räntebesked i USA och så vidare. Så att det är mycket som kommer. De klockslagen ska vi naturligtvis hålla koll på, men samtidigt så har de en tendens att spelas över ganska snabbt. Så, det var OMX. Ja just det, vad tror jag om OMX idag då? Jag har sagt det länge och säger det igen, att kortsiktigt överköpt, men det finns ingenting som hindrar. Vi har fortfarande inga säljsignaler. Korta sentimentsnivån har vi här vid 1100 099, där både Marabosolinjen för måndagens uppgång och den här toppen den 5 oktober möter upp. Och så länge den nivån är intakt är det köparna som äger på kort sikt, och så länge som 1068, där vi har 50% när vi, 1068, det är alltså 50% nivån av den här uppgångsfasen som vi just nu befinner oss i. Och så länge nivån är ovanför den nivån, då är det köparna som dominerar. Sen när den nivån punkteras, ja då har säljarna tagit kommandot i den här tidshorisonten då. Så, det var det. Som sagt, jag tror vi kan förvänta oss. Det är alltså för sent att kliva på för uppgång tills vi ser hur den här nivån hanteras. Utan nu ska vi istället börja leta efter ett negativt omslag och en säljsignal. Och sen möjligtvis skala ut en del av de långa positionerna för att sen återskala in vid ett positivt omslag eller en fortsättningsformation här neråt de här FIB-nivåerna då. Så, det var det. På önskemål från publiken så fick jag en fråga om jag kunde tänka mig att analysera lite midcap-bolag. Jag ska ta något då och då. Jag tog Nolator nu på morgonen. Jag har några till. Jag försöker faktiskt att ta alla de som ni frågar på. Nu är det bara det inte blir någon sån här gigantisk rusning, för då hinner jag inte med. Jag har lite annat också kanske. Men jag gör det jättegärna. Jag tycker det är kul. Så det är inga problem. Men
Som sagt, jag hinner kanske inte alla varje dag, men jag tänker ta dem efterhand och så ska de säkert komma ut. Men jag börjar från början. Nolato var det en fråga om. Och tittar på Nolato så ser vi här att vi har 2011 hade vi toppar här uppe kring 91 kronor ungefär då. Och sen 2006 så hade vi 97-98 kronor så. Och här uppe, som sagt, sen har det inte sett så ljust ut. Men om vi då tittar i ett lite mer överskådligt perspektiv så kan vi konstatera att den långsiktiga trenden som får definieras av 200 dagars glidande medelvärde är stigande. Och efter rapporten som kom här den 20... Här var det nu för datum den kom först. Det var i alla fall den kursstoppen där. 24. Så ser vi att vi fick en ordentlig skjuts från, vi fick en bullish engulfing liknande formation, även om det inte hade varit någon lång nedgång, så var det en klart omfamnande TN-info. En TN-info som fick kursen att stiga upp till den här nivån hela vägen upp till 81,50. Vi har alltså ett motstånd vid 79,50, vid 80,50 och vid 81,50. Okej, nu befinner sig aktien i ett extremt lågvolaläge. Vi ser att squeeze-indikatorn har den blåa delen ovanför. Det innebär att vi är ett extremt lågvolaläge, en triangelliknande formation. Och vi bevakar 50 dagars medelvärde på nedsidan. Punkteras den nivån så ska vi sitta på händerna tills vi får ett positivt omslag kring primärtrenden. Jag hade sämst att slå under och jag är ändå nykter, kan jag lova. Jo, tills vi får. Men om vi får ett utbrott upp över 78 och 75 så kan vi börja skala in oss, placera stoppen någonstans här strax under 50 dagars medelvärde. Och sen när vi kommer upp till den här nivån så kan vi eliminera affärsrisken genom att stänga halva positionen. Och sen är vi beredda på att det kan börja gå tungt här vid 81,50. Så vi flyttar med oss stoppen, sen flyttar vi med oss den uppåt. Men som sagt, låt aktien leva lite här tills den här nivån tas ut i så fall. Men vi har redan låst in och stängt in. Dels eliminerade vi affärsrisken här och dels så låste vi in en del vinst när vi börjar komma upp hitåt. Så aktien ser hyfsat positiv ut. Vi ser att vi fick en säljsignal i MACD här när vi gick in i den här efter den här TN-infon och när den vände ner. Sen har vi fått den här uppladdningsfasen och nu ser vi att MACD är på väg att vrida upp och lämna en köpsignal. Om vi får en köpsignal i MACD så får vi den positiva delen av diagrammet, vilket ju är en högre tillförlitlighet än om det sker i den nedre delen. Så det ser ju väldigt positivt ut tycker jag. Så det om Nolato mer då. Vi kan titta vad som händer här först. Den amerikanska terminen befinner sig någon enstaka punkt under där Stockholmsbörsen stängde igår. Och vi ser i VIX att VIX har fallit ner till 15,5, närmar sig återigen bedrägligt låga nivåer. På den här nivån så är det ingen större ko på isen, utan det kan bana väg för ytterligare lite lugna, fina uppgångar. Och tittar vi i Asien så ser vi att de flesta globala index stiger med verkstad och teknologi i topp. Och det var ingenting, jag tänkte på något helt annat. Dollarn har fallit tillbaks något lite grann. Vi ser att det är generellt sett uppgångar. Det laggar ju naturligtvis de amerikanska uppgångarna från igår då. Och bäst i Asien för tillfället går Taiwan, och det var rätt så intressant. Jag läste någon analys på det i häromdagen utav Johnny Torssell, den bästa av svenska tekniska analytikern, och han skrev just att det ser ut som att Taiwan har bottnat. Man brukar träffa rätt som vanligt, verkar även så denna gången. Så det var det. Det var nog vad jag hade just nu. Ni får ha en helt fantastisk dag. Det kan jag ha, eller det kommer jag ha, det vet jag. Ha det bra. Hej.